idag ska jag laga till fiskbullar, en av mina absoluta gamla favoriter kan man säga. För jag har inte ätit på många år och är riktigt sugen. Jag ska inte laga till fiskbullarna i sig utan de är färdiga från burk. Vilket kanske inte är varmans favorit, men jag vill slå ett slag i saken med fiskbullar för att jag tycker att det är riktigt gott och såsen kan man fixa till riktigt härligt. Jag rekommenderar verkligen att köpa fiskbullarna i naturell buljong. Det finns olika smaker som till exempel hummer och dill. Men det godaste tycker jag ändå är att smaka upp den själv med det du föredrar. Vi ska börja med att göra potatismoset och på sommaren är det allra bäst att använda sig av bakpotatis eller lite äldre potatis. Den färska potatisen vill gärna bli lite klibbig och stabbig i moset. När ni kokar potatismos är ett bra tips att skära ner dem i lite mindre bitar. Inte för små, för då blir de lite blaska när man ska mosa dem sen. Men ganska stora. Det går lite fortare då nämligen. Så där, potatisen är på och jag ska göra såsen. Fiskbullarna låter jag vara precis som de är. Jag kommer inte göra någonting med dem. Men såsen kommer jag göra som så att jag fräser mjöl i lite smör. Sen är jag på buljongen som fiskbullarna har legat i. Och lite mjölk. Om jag vispar så blir det här en tjock godsås. Så smaksätter jag den sen med lite vitvinsvinäger och skuren gräslök. Tänk på att vispa ordentligt här så att mjölet löser upp sig så att det inte blir några klumpar i såsen. Så får du låta puttra ungefär 10-15 minuter så att mjölet hinner bli tjockt. Annars kommer såsen bli ganska blaskig och smaka lite mjöl. Och medan såsen puttrar så kommer jag skära till grönsakerna som vi ska i. Det kommer bli lite som en sommargryta det här. Blastmorötter, god fin sommarlök. Jag använder hela sommarlöken. Roten skär jag i klyftor. Den har lite större bitar, den är väldigt mild och god. Men jag kommer lägga ner den först i såsen så att den kokar klart. Så att man får ut den här goda, milda smaken på sommarlöken. Och blasten skär ner lite mindre bitar som jag kommer tillsätta mot slutet. För de går fort klara. Och så de härliga sockerärtorna som jag bara kommer koka med någon minut mot slutet. Vinäger, så jag får lite syra i såsen. Och så salt. Såsen är smaksatt och klar. Och jag lägger i de grönsakerna som tar längst tid. Löken. Och morötterna. Då ska resten av grönsakerna i. Och fiskbullarna. Sockerärtor. Sommarlöksblasten. Och bullarna i sig då. Hade du velat göra egna fiskbullar eller fiskkneller som det även heter. Så hade den här middagen tagit väldigt lång tid. Nu köper färdiga som jag tycker är helt okej i smak. Och i det här fallet så är det faktiskt såsen och grönsakerna och tillbehöret som gör det. Och det sista jag gör är att skära upp gräslöken. Jag ska ta och mosa potatisen med den här stompen som det kallas. Det kommer inte bli jätteslätt nu utan fortfarande lite bitar, men det tycker jag är gott. Jag ska ge lite smör och lite mjölk. Vanlig hedlig kaviar från tub. Och här är en smaksak hur salt man vill ha den, alltså hur rökt och salt man vill ha moset. Jag vill ha det ganska milt så jag tar inte supermycket. Och ta i kaviaren innan du saltar. Kan det inte behövas någon salt alls i det här. Och rör inte för mycket, då kommer moset bli klibbigt. Utan blanda ihop det och sen är det klart. Receptet på mina färdigköpta somriga fiskbullar hittar ni på mittkok.se. Hej då! Idag ska jag laga till fiskbullar, en av mina absoluta gamla favoriter kan man säga. För jag har inte ätit på många år och är riktigt sugen. Jag ska inte laga till fiskbullarna i sig utan de är färdiga från burk. Vilket kanske inte är varmans favorit, men jag vill slå ett slag i saken med fiskbullar för att jag tycker att det är riktigt gott. Och såsen kan man fixa till riktigt härligt.
Jag rekommenderar verkligen att köpa fiskbullarna i naturell buljong. Det finns olika smaker som till exempel hummer och dill. Men det godaste tycker jag ändå är att smaka upp den själv med det du föredrar. Vi ska börja med att göra potatismoset. Och på sommaren är det allra bäst att använda sig av bakpotatis eller lite äldre potatis. Den färska potatisen vill gärna bli lite klibbig och stabbig i moset. När ni kokar potatismos är ett bra tips att skära ner dem i lite mindre bitar. Inte för små, för då blir de lite blaskiga när man ska mosa dem sen. Men ganska stora. Det går lite fortare då nämligen. Sådär, potatisen är på och jag ska göra såsen. Fiskbullarna låter jag vara precis som de är. Jag kommer inte göra någonting med dem. Men såsen kommer jag göra så att jag fräser mjöl i lite smör. Sen är jag på buljongen som fiskbullarna har legat i. Och lite mjölk. Så ska jag vispa så blir det här en tjock osås. Så smaksätter jag den sen med lite vitvinsenäger och skuren gräslök. Tänk på att vispa ordentligt här så att mjölet löser upp sig så att det inte blir klumpar i såsen. Så får du låta puttra ungefär 10-15 minuter så att mjölet hinner bli tjockt. Annars kommer såsen bli ganska blaskig och smaka lite mjöl. Och medan såsen puttrar så kommer jag skära till grönsakerna som vi ska i. Det kommer bli lite som en sommargryta det här. Blastmorötter. God fin sommarlök. Jag använder hela sommarlöken. Roten skär jag i klyftor. Den har lite större bitar. Den är väldigt mild och god. Jag kommer lägga ner den först i såsen så att den kokar klart. Så att man får ut den här goda, milda smaken på sommarlöken. Och blasten skär ner lite mindre bitar. Som jag kommer tillsätta mot slutet. För de går fort klara. Och så de härliga sockerärtorna. Som jag bara kommer koka med någon minut mot slutet. Vinäger. Så jag får lite syra i såsen. Och så salt. Såsen är smaksatt och klar. Och jag lägger i de grönsakerna som tar längst tid. Löken. Och morötterna. Då ska resten av grönsakerna i. Och fiskbullarna. Sockerärtor. Sommarlöksblasten. Och bullarna i sig då. Hade du velat göra egna fiskbullar eller fiskkneller som det även heter så hade den här middagen tagit väldigt lång tid. Jag köper färdiga som jag tycker är helt okej i smak. Och i det här fallet så är det faktiskt såsen och grönsakerna och tillbehöret som gör det. Och det sista jag gör är att skära upp gräslöken. Jag ska ta och mosa potatisen med den här stompen som det kallas. Det kommer inte bli jätteslätt nu utan fortfarande lite bitar, men det tycker jag är gott. Jag ska ge lite smör och lite mjölk. Vanlig hederlig kaviar från tub. Och här är en smaksak hur salt man vill ha den, alltså hur rökt och salt man vill ha moset. Jag vill ha det ganska milt så jag tar inte supermycket. Och ta i kaviaren innan du saltar. Kan det inte behövas någon salt alls i det här. Och rör inte för mycket, då kommer moset bli klibbigt, utan blanda ihop det och sen är det klart. Receptet på mina färdigköpta somriga fiskbullar hittar ni på mittkok.se. Hej då!